Hej allihopa. Idag spelar jag djungel. Ja, jag spelar säk. Och ja, det går väl okej. Ja. Det där var nästan nära. Vad ska jag gå efter? Gå efter blå. Hoppas att det tar. Ja. Jag har inte spelat nå. Åh, här kommer han. Han var där i alla fall. Jag måste nog vänta upp min smite för att jag ska kunna ta skall. Nej, inte skall, det säger jag. Grump. Okej, han tog den av någon anledning. Jag var inte... Åh nej, vad gör jag? Tror att han kan ta mig? Åh nej! Vad kan man säga? Han har väl inte spelat mycket mot en säk. Och sen så hade jag min passiv. Som är så att jag delas upp i, jag tror jag, fyra små... Ja, saker. Som slimebollar som typ går mot min döda kropp. Och när de har träffat min döda kropp, då kommer jag tillbaka. Så du måste döda de där små blobbarna innan jag dör. När jag har min passiv på. Så att, ja. Och sen när Annie var där, så... Och det här är Annie. Det här är Annie. Så jag tror inte att... Ändå om jag skulle ha typ död, så skulle min så skulle den kunna döda mig i min passiv. Och bara så att ni vet, så om ni tittar på min FPS, han är inte så hög. Jag ska köpa en, nu spelar jag på min laptop, så att jag ska köpa en stationär dator bara inom några dagar, så att kanske Min nästa video kanske är på min stationära dator, vilket är mycket bättre. Ja. Så att
jo, så att jag tror han kommer vara minst dubbelt så bra. Så att... Så det kommer att hjälpa. Jo. Så då kommer jag att bli lite bättre kvalitet på spelningen, kanske. Jag måste hjälpa det där tornet. Annars kommer man gå sönder. De kommer att förstöra det. Jag maxar min W. Alltså jag vet inte, jag har inte spelat den här gubben så mycket, så jag vet inte riktigt vad man ska så uppgradera för någonting, men vad jag har jag har spelat ett game tidigare, och vad jag vet så väljer jag att uppgradera min W, för annars så kort cooldown, och du får ju de här blobbarna som ligger på marken, och de får du tillbaks liv av. Ja, nej men ulti. Får se hur mycket får du tillbaks av en blob. Jag vet inte vad jag ska se det. Är det här? Ja. 4% av mitt HP. Det här är bra. Tog den där. Och om ni vill veta så spelar jag på EU West. Jag vet inte om jag redan har sagt i någon video. Men ja, jag spelar i alla fall på EU West. Jag gjorde det där. Oh, nej. Jag tänkte inte igenom det där. Fuck. Åh, nej. Jag skulle ganka. Det skulle vara så bra. Vi skulle hjälpa om vi skulle döda honom. Och skulle det gå bättre för han i lanen. Vi dödade han. Men han fick 2 kills. Ja. Jag gjorde det dåligt där. There's plenty of milk over there.
Alltså jag förstår inte. För när jag skulle ganka toplane så avbröts bara mitt hopp om någon anledning. Det var inte tänkt. Jag antar att jag får stanna här en stund medan det sen är borta. Okej, okay, det var ju hon. Vad gjorde hon inne på tornet? Okej, hon tänkte säkert hjälpa mig, för hon gick lite långt, tycker jag. Ja. Jag vet att man ska köpa HP till den här gruppen. Får se, hur många AP-gubbar har de? AP. Ja, de har ändå hyfsat. Jag köper dem här. Va? Jag vet inte vad jag gör, för jag antar att om jag håller musen och gör så att jag ska hoppa utanför rangen. Min W ger ändå mycket damage. Chans och sånt. Ja. Ja, då får du min blå spana snart. Då går jag väl topplane. Okej, jag kommer. Alltså jag vet inte om jag kan göra någonting speciellt, men... Attans. Det var sådär att jag skulle döda honom. Och om ni tycker någonting, om ni tycker att jag köpt fel saker eller om ni vill säga någonting, så är det bara kommentera videoklippen. Så kan jag svara på det i kommentarsfältet. Såna, hon missar ulten. Eller om ni tycker att jag uppgraderar mina attacker i fel ordning, så kan ni också säga det i kommentarerna. För som jag sa, så har jag inte spelat den här gubben. No. Jag går lite för mycket, tror jag. Undrar om hon har sina ulti. Åh, nej, nu lagar det.
Ja. Jag trodde faktiskt inte att jag skulle få kunna dö idag, men sen direkt då han gick, då, ja, jag borde nog inte säga han, för jag vet inte om att en, om en han. Men direkt då den personen gick in inom tornets, ja, range, då visste jag att jag skulle dö idag. Jag tog han. Eller, ja, jag fick han. Tror inte att jag skulle få han. Om vi bara kan ta det här, ta bort de här minionsna. Vars är våra minions här borta? Kan vi ta tornen? Ja, nu kan jag uppgradera min ulti. Let's bounce. Bounce. Nu kommer folk. Jag vet hur mycket jag tål, fast jag borde nog vara lite mer försiktig. Jag har ju mitt hopp, men... ja. Åh nej, den tar draken. Nej, vad gör jag? Vad händer? Vad hände? Mitt hopp. Jag tror inte att jag har min muspekare här. Jag har den här. Ja. Jag var tvungen att offra min flash för det. Jag vill bara gå in. Ja, men jag fick en ward här, så att... just, jag har ju en där. Alltså, jag har tagit mina blåbar för hitåt och inte mot mig. För då kan jag inte ta dem, för då går jag rakt in i motståndarna. Nej, vad gör jag? Nej, nej, nej. Oh! Okej, nu får mina blobbar också. Då kanske. Nej. Jag tänkte att om jag hade nog mycket HP kanske jag kunde ta... ja, Warwick. Jag tror jag ska få boots. Lite pots. Och om jag säger något ord som ni inte förstår, speciellt om ni inte spelar det här spelet. För jag använder ju förkortningar och, ja, ord som jag inte, ja, som jag tror inte alla förstår om de inte spelar spelet direkt, så att kom igen, låt dem inte få draken. Jag är inte... ja, de fick han. Jag sög riktigt mycket. Och vi fick inte ens en kill. Nej, jag kan inte få honom. Thank you.
Okej. Okay. Det var dåligt. Jag fick många skott av tornet på mig. Jag tänkte gå in nyss, fast då kommer det många. Alldeles för många personer. Alltså jag vill gå och ta min röd och ta min blå, men jag kan inte riktigt gå någonstans för att jag behövs här. Okej, nu går jag och tar, nu när de börjar gå tillbaks lite grann då, tar jag min röd. Fick tillbaka allt mitt HP. Jag ska och ta min blå så att ingen annan tar. Och då menar jag ingen annan i det motståndarlaget. Så bara gav den till honom. Tänkte han behöver vara mer än jag. Jag borde nog smita den där. Då får man ju som ett gift runt omkring sig nästan. Jag höll på att hoppa in där, fast då kom, jag hade tur att musen kom utan range, eller att musen for fel, för annars skulle jag hoppa rakt in i deras lag. Men såna. Jag vill så gå in, fast om jag går in då antingen så går det jättebra, så får jag typ en triple kill, eller så går det skit och så får jag ingenting. Så att... Same. Jag verkar som att jag kommer en dag. Åh nej, vad är de här? Kom inte hit. Kom då. Yep. Spring! Fighting is in my blood. Ja, jag kommer undan. Utan att använda min flash. Jag tror jag går och... Timo kommer vara här.
Ja, okej. Okay. Timo var här borta. Ska få tillbaka sitt liv på den här. Ska de. Där fick jag tillbaka mitt liv. Så jag tar deras röd också. Nej, här var Timo. Som tur var så hade jag Mumins bil. Åh, nej. Här vill jag inte vara. Åh, de fick en kill. Fast hon dog. Och han. Det var dåligt. Ja, jag önskar att jag kan hjälpa dem. Eller i alla fall att jag hjälpte dem. Nej! Hon tog han. Hon tog han! Okej, jag kommer undan. Ja, men han får nog min röd nu. Kan inte göra så mycket åt det. Jag vill köpa den här. Få lite damage. Och så mer HP. Men var det inte den här som typ får mer damage för HP eller någonting? Eller han blir större för HP vet jag, men... Jag vet inte om man får mer damage. Timo? Kom igen. Och så blir han slowad. Nej, jag hoppar bara rakt in i svampen. Vad vi går för? Är draken uppe? Nej. Men jag kan ta den här pinken. Han tog honom. Yeah, but really? Jag tror nästan vi kommer förlora den här matchen. Hej, tillbaka in i deras lag. Vänta, de tog inte ner tornet. Jag tror de hade nere tornet. Min... Jag vill typ gå in, fast... Jag har slut minus nu. Hoppa hit. Att
Attans, jag typ dödade hon. Dödade hon? Nej, hon överlevde. Jag trodde att min kropp var Somas, så att jag gick helt fel. Nej, jag kan inte hoppa dit. Jag ville göra, men då skulle nog jag också dö. Alltså, men okej, jag är säker, jag tål skitmycket. Och sådär, men ja, jag tror inte jag tål nog mycket. Jag kommer bara stå här. Hoppas att Timo kom. Nej, Timo följer inte efter mamma, då tar jag den här. Han var som pinga. Ja, han. Nu kommer man titta på min blå där, fast han är ju inte. Nu kommer man försöka ta den här. Fast jag smackade han. Hon fick gå. Jag tog den här från hon. Och sen då dödade hon. Jag vet inte, om jag går in, kommer jag få någon backup då eller? Nu använder hon dock hennes ulti. Så vet jag inte om jag får någon backup. Jag fick ingen backup. Hjälp, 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 hjälp. Om de håller borta det från mina blobs. Så är jag tillbaks. Okej, jag flashar undan där. Bra. Om jag dödar han. Boom! Nej, jag fick inte av min W1, då skulle jag få tillbaka lite liv. Alltså jag har inte min passiv, jag har visat lite liv. Men... Åh nej, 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 nej. Okej, jag gick in och nu har jag ännu mindre liv. Jag måste tillbaks. Eller, vänta, nu kommer såna med. Healarna. Jag hade tänkt att hoppa på Kyle, men jag missade hon. Det sög. Ja. Jag har ändå 9 assister, 6 kills, 5 deaths, 122 minions. Det är ändå dåligt. Jag har mer än Annie. Mer än Warwick, men den andra djungeln är bra. Nästan lika mycket som deras ADC. Och mer än deras toppmängder. Ja. Nu antar jag inte att jag får gå topp igen. Nej, jag kommer inte kunna rädda tornen, men...
Ja, de fick hon bra. Åh nej! Nej! Jag tryckte på att uppgradera min... Jag tryckte på att uppgradera min ulti. Fast då uppgraderar jag min E istället. Jag vill inte ens uppgradera min E. Ja, då får jag väl vänta tills level 17 för att uppgradera min ulti. Alltså, det här är helt sjukt. Man får tillbaka så mycket liv. Bara så... Åh, oh, nej, nej, bara... Åh, vad gör jag? Åh, jag är den sämsta djungeln. Jag som brukar skylla på våra andra djunglen för att de får se draken och de inte ens där och gör något helt annat. Och så gör jag själv så. Det är samma sak. Men jäklar vad jag har damage ändå. Alltså jag tycker att jag har ju bara köpt HP. Jag vet att du är där, Timo. Ja, där är han. Nej, jag gick in i någon så små svampar. Ska bara. Nu kom du inte undan. Försök sticka härifrån. Oh! Blobbarna! Där är de. Nej, vänta, minionsna! Ja. Jag som gjorde så mycket för att få honom ut därifrån. Japp, det går bra. Så varje så här, sak i djunglen är som en stor hil. Och så är det bara ta alla hans minions. Få tillbaks liv. Eller oschysst jag testar ta alla hans minions. Och sen när de ska säga slåss och bara gå iväg. Så jag tar min djungel. Får nästan fullt HP. Vad hade jag? Jag hade typ här med HP. Och så nu har jag fått tillbaka så här mycket. Här är inte troligt. Okej, de har vård där.
Attans. Trodde att jag skulle träffa honom där. Får väl gå och försvara här borta. Försvara tornet. Åh nej! Jag glömde att attack speed. 1000 damage. Ja, det där gjorde dåligt. Jag gjorde så att hon fick... Nästan fick... Hon fick tornet som jag skulle hindra och så fick hon jättemycket damage på en heviten och så kom hon undan. Då tar hon här. Nej, Blån! Blån hjälpte. Annen är hyfsat... Annen är hyfsat död. Fast hon fick en kill. Bra, jag måste säga bra gjort. Det gjorde hon bra. Hon skulle... Jag var säker att hon skulle dö. Men hon kan med en kill också. Åh, gå för den här röden. Jag börjar bli stor. Nu kan jag hoppa skitlångt. Där, jaha. Jag trodde någon skulle ha någon pinga, men det var ingen i närheten. Så jag antar inte... Okej, de börjar på Baron. Och nu gick jag igenom lane, så nu kommer alla veta att vi är här. Och ta honom. Så se hur mycket jag smite på 1000. Jag smite honom, de har typ 300. Annie, ont. Det var som att du inte... Annie, det var som att du inte visste om att han var där. Åh, jag fick hon. Vad djungler som inte ens är tänkt att ska... Som inte ens är tänkt att ska få så många kills. Så jag kan hoppa så enormt långt nu. Det är inte troligt. Jag kan säga stå här och ska jag bara hoppa ända till grompen. Boom! Fast jag träffar inte av honom, men jag var på gränsen att jag till och med skulle träffa av honom. Så får se om hans röd uppe. Ska jag ta den? Efter jag tagit grompen. Nej, jag blandade ihop den där efter jag tagit skallon. Få lite cooldown reduction. Få lite... Men det var... Kom VV till mig eller? Nej, VV stannar. Tog upp den. Vi kanske till och med kan vinna där då. Tanke på att vi har Baron buffen. Vi har... Fast de leder med kills allt. Jag tänkte nyss säga att vi leder med kills. Fast det gör vi då inte. Jag trodde vi ledde i kills. Okej, vi går ifrån, Okej, jag kommer att ta upp alla mina minionsna. Ett hopp.
Ja, vilken wave clear. Så jag snabb. Stå här och så börjar man recalla. Ta upp lite blobs. Jag fick ändå väldigt mycket kills där. Fast, alltså det är inte omöjligt att vi vinner. För att vi har ju tagit ner, ja, hypa det där kvar. Där till exempel. Men det är ju fortfarande svårt. Ta den här då. Alltså, när jag tänker efter. Alltså, jag tål skitmycket. Jag har skitmycket damage. Fast... om jag tittar så här, så känns det som att jag bara... Så känns det som att jag kan förbättra jättemycket. Alltså mina items och sånt. Men jag är enorm. I'm huge. Åh nej, mitt hopp var ute. Åh shit, nej, hon ultade. Okej, det var Teemo. Åh nej. Jag har ju mina blobs, vad som kommer inte göra ett piss nu. Alltså det känns som att jag vill sälja någonting. Den här vill jag ha kvar, den här vill jag ha kvar. Den här vill jag ha kvar ändå. Den här känns ju bra. Den här är med, men jag vet inte. Den här då. Åh, jag har den enda. Okej. Det blev lite fint, men... jag tycker att bara för just mig så gick jag hyfsat bra den här matchen. Så att... det här blir min... fjärde lovvideo. Så att, ja... ja, det var allt. Så, see ya.